Alltså nu ska vi få obegränsat med kattgos. Obegränsat! Woho! Obegränsat! Obegränsat! Nu kör vi! Nu är vi vid djurstallet i Torrevieja. Och vi ska få träffa Benny som jobbar som volontär här. Och hon kommer från Norge men pratar flytande svenska. Och vi såg på deras Facebook-sida att det de har behov av är mat till små kattungar. Så här är allt det vi har köpt. Otroligt mycket om jag får se mitt. Fina gubben. Ja. Får jag våga klappa dig lite så här bara? Ja. Ja. Jag är din människa. Va? Är det så? Du kom som direkt till mig. Jag tänker att vi börjar med fråga 1. Ja, det är alltid bra. Vad gör ni egentligen på djurstallet? Vi som volontärer, det vi gör, det är ju att vi hjälper till att få hundarna och katterna adopterade. Så det vi gör är att vi gör hembesöken till exempel. Så om någon kommer in och säger att de vill adoptera en katt eller hund, så går vi då hem till dem för att kolla att allt är okej. Och sen då säger vi till kommunen att ja, det här är ett bra hem för dem. Och hur många djur har ni här just nu då? Katter har vi 34. Ja. Hundar är jag lite osäker på, men jag tror vi har runt 15 till 20 hundar totalt. Var kommer djuren ifrån? Alltså kommer de från olika länder eller vad? Det är en bra fråga. Djuren som vi har här på djurstallet, de kan bara komma från Torrevieja kommun. Vi har inte lov att ta in katter och hundar från andra kommuner. Så de kommer som oftast från gatan. Eller som gatukatter eller gatuhundar, eller från finkar där de är de har låtit dem vara där ensamma, eller att de kommer från dåliga hem då, att de kommer hit. Men hur kommer de hit? Är det som med typ barn att de typ, ja men vi sätter oss på skolbussen och så är de här? Inte riktigt. Det är nog mer det att de hoppar på någons bil, tänker jag. Eller att någon kommer in med dem, att de har hittat dem på gatan. Så då brukar de ju komma i sådana transportbur. Och sen har vi ju Fernando då som jobbar här. Han är ju anställd. Han blir ju ofta uppringd av någon att det finns en katt eller en hund någonstans. Och sen åker han dit och hämtar dem. Vad kan man göra för att hjälpa till? Om det nu är så någon som känner att men jag vill hjälpa till, vad kan man göra då? Då kan man komma hit och tala med dem på kontoret. Var ligger kontoret? Kontoret ligger här precis när man kommer in på höger. Så då kommer de ju ge ett litet papper, ett schema då som någon kan fylla i. Där de skriver sina uppgifter och så de kan bli volontär. För det är väldigt viktigt att om något händer när de är här, att de har uppgifterna på den personen. Vad jobbar man med som volontär då? Vi gör lite olika, fast det största vi gör är att vi tvättar och ser till att katterna och hundarna har det de behöver. Med hundarna så är det också mycket att spacera dem, för det är väldigt viktigt för hundarna, för de kan inte sitta i bur hela dagen. Så det är ju då att de spaceras 2 gånger om dagen, på förmiddagen och eftermiddagen. Hur går det om man vill rasta hundar då? Då talar man som oftast med Fernando då, som jobbar här på kontoret där på höger när man kommer in. Ta en liten gospaus där. Så, nu ska jag bara lägga ner det här till ljuspappret och skita i det och gosa med det. Lukas! Nej, jag tycker ni matchar så snyggt av er, du och Lukas. Ja, men det gör ni faktiskt. Och sen har du även Bixi i bakgrunden. Och sen Mio också, svartvitt. Va? Det är de som kommer till dig, de svartvita katterna. De känner sig som hemma. Wow! Ja. Hur gör man om man skulle vilja adoptera en katt eller en hund? Okej, så om man vill adoptera en katt eller en hund, så är det bästa för katterna egentligen om man kommer på en lördag, för då är jag alltid här mellan 9 och 1, för jag jobbar ju ett veckan så jag brukar inte komma på eftermiddagen, för att bli känd med katterna och hundarna och se vilka personligheter som passas. Och sen om man tycker om en katt eller hund så talar man om sina uppgifter och sen tar vi kontakt med dem för att åka hem till dem då. Hur får man kontakt med er? Det brukar vara antingen via Facebook. Vi har olika Facebook-sidor.
Vi har ju en svensk Facebook-sida också som är då djurstället för volontärer i Torrevieja. Och sen är det ADAT, det är ju den associationen, det är ju den förening som tar hand om djurstället. Och sen är det då via telefon också. Just nu gör vi väldigt bra. Vi har haft väldigt mycket adoptioner det sista året. Så vi har fått väldigt många katter ut jämfört med vad som har kommit in. Så förra året på denna tiden hade vi väl nog åtminstone 75-80 katter. Och i år är det 35. Så vi har gjort, det är jättestor skillnad i år jämfört med förra året. Så det är bra. Hälsa på dem också om ni vill. Ja. Det är det att de har kattsjukdomar. Så det är då feline AIDS och leukemia. En har leukemia. Vad är leukemia? En typ av cancer. Ja, det är en blodsjukdom. Men de dör väl inte, va? De dör tidigare än andra katter. Men de kan leva ett väldigt bra liv. Fast det är endast med dem att de behöver då väldigt bra kvalitet mat till exempel. Och extra vitaminer. Vad har du för gos? Como tú veas, porque si no conseguimos otro y está. Sí, para los colonias. Mamma, Vale, titta! ¿los has sacado ya? Sí. Mamma, titta! Det var en Vale, gosig kisse. perfecto. Sí, 3 colonias. Gracias. Vilka coola ögon du hade. Ja. Vad är det här? Var det leukemia eller Ja, katt-aids? det stämmer bra. Det är leukemia. Leukemia. Han är den enda som är leukemia här nu. Får jag klappa dig? Nej, det här är min katt. Vad heter du? Mio. Mio, mio, mio. Hur har det varit då, David? Alltså jag tycker det har varit så kul att få träffa alla de här katterna och hundarna och få gosa och ha så kul. Ja, det var ju några katter som var supergosiga. Tack för att ni har tittat på den här videon. Och är det så att ni vill donera eller komma hit och bara gosa med lite katter eller så. Eller om det är så att ni funderar på att adoptera en hund eller katt, så kom jättegärna hit. Ha det så bra! Hej då!